Hej och välkomna till Happy Wheels. Nu tänker vi på play. Vi kör den där. Ultimate Payback. Välkomna tillbaka, det blev fel här. Jag fick börja om här. Tummy. Vi kör den här. Hej. Idag ska jag köra Minecraft som jag aldrig har kört på några kanaler förut. Det är så här att det funkar inte på screen recorder och gör det. Så nu gör jag det på Bandica. Hej, där är MoldeDaisy66 och nu ska vi köra lite Homeshipom 2. Så då kan vi köra Underground här. Så vi är på första banan. Sure, we go again. Tjena, nu är jag tillbaks igen med mer Minecraft-montage. Nu står jag här i mitt sovrum med mina två kaniner. Här borta har vi Mia och hennes bror Stig. Alltså, det här är inte den riktiga Stig. Alltså, jag tänkte inte säga det här till Mia för att det var en kväll. Då råkade Stig. Jag skulle öppna dörren och vinna så. Och hoppade Stig ut och sen har jag inte sett honom mer. Klockan är 2:05. Jag skulle egentligen ha slutat skolan nu. Men det enda vi gjorde på den sista lektionen, det var att kolla vår film och så svara på några frågor. Och när det vanligt sett är av fredag. Då sitter jag 2:00 så då brukar jag springa ner på min farsas jobb. Men jo. Nu slutar vi typ 1:25. Så då blev det ingenting. Nu är det så här avblommningen då. Och så. Kommer det från det första. Säg. Okej, det här har jag kört en gång tidigare på min Gamify Games Gameplays. Jag gjorde inte för någon månad sedan. Example Basics. Jag fattar det här. Och start label. Ska vi säga det här. Detta är vad som kommer av när man söker på Postman Pam. Ja. Tre hytten. Från 3 år sedan. En speciell bag ägg. 1,1 miljoner visningar. Danska intro som jag tittat på lite av. Postman P och den perfekta pizza. Hej, introt en gäll som är död. Jag fattar ingenting av vad jag säger nu, men du tar bara det första ska vi höra sig höra på introt. Hej, tjena. Nu är jag tillbaka som någonting som jag inte spelar på år och dagar. Som är första gången jag jobbar på kanalen också. Det är Happy Wheels. Så jag kör det här väldigt mycket på min gamla kanal, men ja, de videorna finns inte kvar. Play, vad finns det någonting här? Oj. Ja, hallå! Nu är det också en ny lesbiserie idag. Nu ska vi spela Super Mario World. Så det var börja här. Och vi kör en play för vi kan köra två. Vi ser här. Welcome, this is Samusel Land. In this strange land, we found that Princess Toso is missing again. Looks like Bowser is at it again. Yo! Så det är samma som i alla andra Mario-spel. Så. Vi börjar här på Yoshi's Island som jag blev titeln i det andra spelet jag var uppföljaren. Och här, ja, vet ni vad? Borden går faktiskt att spela. Så den flashen var egentligen onödig. Men let's mix, nu kör vi här. Hallå? Ja, idag har jag tänkt att testa Adobe Audio Enhancer som sen ska förbättra ljudet på filer som har dåligt ljud. Så jag har en fil här som jag kallar för Minecraft 1. Så nu ska jag prova och se vad den gör.